nästa år. Det här är musikjournalen i P3. Vi ska gå ner på lite mer jordnära grejer från 40-manna-stråk insatser till blues. Peps Perssons nya platta Rotblues, den innehåller 13 stycken tolkningar på svenska utav Chicago Blues som den lät på 40- och 50-talen. Peps, han gör låtar av Sonny Boy Williamson, Elmore James, Muddy Waters, Slim Harper och några till. Och han säger att han gett sig ut på liksom minerad mark just att våga tolka det här högt älskade originalen och att det liksom är svårt att översätta det här till svenskan. Och Peps tycker att svenskan och svenska språket är sönderstyckad av konsonanter och kräver fler ord än engelskan för att kunna uttrycka bara en sak. Jag lyssnar mindre och mindre på musik. Det tycks vara så att man blir mätt när man håller på så mycket med egen musik. Så det får inte plats så mycket mer. Just nu i alla fall. När Peps Persson lyssnar så är det svart musik främst ifrån Afrika som gäller. Och Afrika har alltid haft en stor plats i Peps hjärta. Och det är ganska naturligt eftersom han sysslar med svart musik själv. Och det är främst musik ifrån Västafrika, Senegal, Gambia och neråt. Och ifrån Sydafrika och Zimbabwe. Jag har en känsla av att musiken blir enklare att ta till sig ju längre söderut man kommer i Afrika. Rytmarna straightas upp lite grann. Undan för undan. Och nere i Sydafrika är det nästan helt straighta rytmer. Mm. Jämfört med Västafrika. Så, men jag menar, återigen, det är en hel kontinent. Och det är dessutom en kontinent där skillnaderna kulturellt och så vidare är mycket, mycket större än vad de är till exempel i Europa eller Amerika. Alltså. Det kan vara två byar som ligger på varsin sida en flod och som har helt olika religion, helt olika språk, helt olika musik. Men det är bara 3 kilometer över floden liksom. Peps Persson har alltid sysslat med svart musik, mest med blues och reggae. Då kan man ju undra om man någonsin har tänkt på att gå vidare till exempel hiphop. Hiphop är inte särskilt främmande därför att hiphop ser jag som den moderna bluesen, helt enkelt. Det är dagens ghetto-musik. Okej, sen är det ju en generationsfråga vilken rytmuppfattning man har och så vidare. Mycket hiphop tycker jag är spännande. Så det är ingen totalt främmande tanke, även om man inte har några sådana planer direkt. Det kan jag inte bästa. Men som den hiphopen som görs på svenska idag, till exempel Latin Kings eller den nya killen Robert Blom. Mm. Jag också, det är verkligen gött. Vad tycker du om den? Hur tycker du att de... Jag tycker det är fantastiskt alltså. Ja. Därför att det är ju just det handlar om alltså egentligen, att uttrycka sin egen situation liksom på sitt eget språk helt enkelt, va? Det är det bluesgubbarna alltid har gjort och det är det hiphop-snubbarna gör idag alltså. Jag har ju egentligen gjort rapgrejer redan alltså. Jag har gjort när jag höll på med reggae, där finns ju ett fenomen som kallas toasting, som egentligen är ursprunget till hiphop och rapping alltså. Och jag har gjort ett par sådana låtar som är toast-låtar helt enkelt. Jag gjorde en gång som hette Maskin nummer 2. Där jag kompades av en bokpackningsmaskin. Och det var, kan man säga, en toast-låt. Där jag rappar texten alltså. Så jag har väl varit inne och sniffat lite på det redan. Have Mercy, Maskin nummer 2 med en toastande Peps Persson från 1978. Och Peps är aktuell med albumet Rotblues som kommer ut den 5 december. Det var Karin Forsmark som träffade Peps Persson och du lyssnar på Musikjournalen i P3.